Sverige räknas ofta som ett av världens mest demokratiska länder. Rätten att få vara med och rösta fram dem som ska representera folket i riksdagen ser de flesta som självklart. Men så har det inte alltid varit. I början på 1900-talet är det bara vissa utvalda grupper i samhället, och bara män, som har rätt att rösta i riksdagsvalet. Men opinionen för allmän och lika rösträtt har växt sig allt större, och mellan 1907 och 1909 genomförs en rösträttsreform som ger rösträtt till riksdagens andra kammare för alla män över 24 år. I praktiken är det fortfarande många män som inte har rätt att rösta. Män som har skatteskulder, sitter i fängelse eller får fattigvård får trots reformen inte rösta. 1912 föreslår regeringen att även kvinnor ska få rösträtt, men förslaget röstas ner i riksdagen. Det är då inte första gången frågan väcks i riksdagen. Redan 1884 läggs den första motionen om kvinnors rösträtt fram, men den röstas ner med 53 röster mot 44. Först 9 år senare är Sverige redo för allmän och lika rösträtt. 1921 får vi som sista nordiska land kvinnlig rösträtt, och nu kan kvinnorna även ta plats i riksdagen. Efter valet 1921 har Sveriges riksdag 5 kvinnliga ledamöter. 1921 ses ofta som genombrottet för allmän och lika rösträtt i Sverige. Men fortfarande är det många grupper som inte har rätt att rösta. Intagna på häkten och anstalter får rösträtt 1937. De som gjort personlig konkurs eller var anvisade till ekonomiskt stöd i form av fattighjälp får rösträtt först 1945. Den sista inskränkningen av rösträtten försvinner 1989 när riksdagen avskaffar omyndigförklaring. Idag har vi allmän och lika rösträtt för alla medborgare som fyllt 18 år.